ska ta sig an spelmusikens historia kan man inte bara hålla sig till spelkonsolen. Man måste också söka sig till de tidiga hemdatorerna där en hel del av genrens konventioner etablerades. Förra gången vi var här så spelade vi musik från den populära datorn Commodore 64. Och den här gången kommer vi att spela musik från efterföljaren Commodore Amiga. Vi börjar i sagans namn med ett spel som heter Fairy Tale. Vi går vidare med 50-tals inspirerad skräck i Came from the Desert. Vi kommer att höra piratmusik igen, men mer humoristisk sådan, från ett spel som heter Secret of Monkey Island. När man skolar sig till klassisk musiker så finns det flera orsaker. En är att man älskar sitt instrument. Ett är att man brinner för den symfoniska musiken. Det är då också att man vill vara helt säker på att slippa spela reggae i hela sitt liv. Men det slipper de inte nu! För i musiken till Monkey Island så är det karibisk influerad reggae-takt. Och det ska vi tvinga på orkestern här nu. Efter det blir det första världskriget, en marsch från ett spel som heter Wings. Vi kommer att höra actionmusik ifrån Flashback, ifrån strategispelet Populus, och så slutar hela grejen med kanske allra mest i musiksammanhang kända Amiga-spelet Hurricane, musik av tyske Chris Hülsbeck. Det här är en hyllning till Amiga.